Hej, jag heter Lisa Palm, jag är 15 år. Jag spelar anfallare i Öckerö IF och jag bor på Öckerö. Det är med stor ära jag presenterar Lisa Palm här på julkalendern på gbgfotboll.com. Du blir även utsedd till årets spelare på bloggen, grattis. Tack så mycket. Vi kör igång intervju med 5 snabba frågor. Öckerö eller Hönnebjörkö? Pass. Futsal eller fotboll? Fotboll. Bild eller musik? Musik. McDonalds eller Burger King? McDonalds. Lotta Schelin eller Zlatan? Zlatan. Då drar vi igång med själva intervjudelen. Och min första fråga är den jag ställer till alla. När började du med fotbollen och vad har du för minnen från det? Jag började när jag var ganska liten. Jag började på fotbollsskola med min åldersklass. Men jag kände att jag inte trivdes. Så jag började med min systers lag som är 2 år äldre. Och jag minns när syrran tog med mig till en skiten gräsplan Långesand. Och började spela och jag kände att jag verkligen, ja, här ska jag vara. Det är här jag trivs och det är här jag spelar som bäst. Ja. Har du alltid spelat med tjejer eller har du även spelat med pojkar eller mixade lag och sådär? Jag började med flickor. Och sen vid kanske 12 års ålder, tror jag det var, 12-13, så började jag även med killar i min ålder. Och det var en utmaning till en början. Ja, det var lite så här, ja, tjej och killar, man kan inte spela tillsammans, lite så. Men efter ett tag så tyckte jag det var riktigt roligt och man lär sig väldigt mycket. De är väldigt tekniska, som man ser nu också. Och jag tror det är mycket det jag har fått i mig också. Mm. Vad betyder fotbollen för dig då? Den betyder mycket, men den betyder inte allt för mig, för jag har ett annat liv också och jag vill leva det med. Mm. Men det betyder mycket ändå. Mm. Det låter sunt. Det är inte alla som tycker så, menar. Nej. Eller är det många som bara fokuserar på fotbollen och struntar i allt annat? Ja, det är så. Jag vet ju, eftersom jag har känt dig ett tag eller följt dig ett tag, att du är väldigt trogen till din förening Öckerö IF. Vad har den föreningen betytt för dig? Föreningen betyder väldigt mycket. Nästan mer än själva fotbollen. Mm. Känns som. Jag trivs väldigt bra och jag har blivit väl behändertagen hela vägen upp. Så att det betyder väldigt mycket. Blir det verkligen som ett andra hem kanske? Ja, jag är i det området väldigt mycket. Mm. Du har även spelat med Hönnebjörkö, som var ett mycket duktigt lag med mycket framgång. Hur mycket har den tiden, eller det laget, utvecklat dig som fotbollsspelare? Det var riktigt roligt, vill jag börja säga. Det var verkligen en utmaning det också. Men jag kände att jag passade in där. Och det var en förmån i sig att jag fick vara med. Det utvecklat mig på så sätt att jag får spela med väldigt duktiga spelare som ni är i det laget. Och deras inställning till match, deras inställning till träning och annat som gör att jag också fått det tänket i mig. Ja, och det var väldigt roligt. Har du någonsin reflekterat över att de har varit äldre än dig? Liksom att, har det varit jobbigt eller har det bara varit positivt? Liksom? Eller har du tänkt någonting på det alls? Eftersom jag alltid har spelat med 2 år äldre, ja, så kändes inte detta som ett stort steg heller. Eller så. Ja. Men de är ju mina kompisar. Mm. Jag har ganska många överordnade kompisar. Mm. Finns det någon stund under den fina tiden i Hönnebjörkö som du skulle vilja lyfta fram här och berätta lite om? Ja, det var när vi hade spelat DM. Vi kom vidare till RM och senare till SM. Det var en riktigt rolig tid däremellan och laget verkligen. Det var en gemenskap som är svår att bryta. Vi kom till SM och där spelade vi några matcher också. Vi kom vidare till semifinal och vann på straffar. Och den känslan man fick när man kom liksom vidare där, det är helt obeskrivligt. Jag kan inte sätta ord på det. Så.
Jag missade tyvärr den matchen, men jag har sett fina bilder och filmer därifrån, så att jag kan förstå den känslan. Liksom. Ja. Ja, vi var ju inne på det, ni gick till SM-final i futsal, som egentligen blev den sista turneringen tillsammans med laget. Ni förlorade finalen, hur besviken blev du? Till en början, jag blev jättebesviken. Jag kunde, man säger att man ska kunna ha gjort mer liksom, men tiden var ute och det fanns inga mer krafter att ge. Men vi samlades efter matchen och Claes sa lite tankar och känslomässigt. Johanna Tisell sa även att tjejer var inte besvikna. Vi har gjort jättebra ifrån oss och ta med detta genom hela livet och jag kommer inte glömma det här. Någonting i den stilen sa hon och det var så gött att höra det liksom, för att man tänkte verkligen att vad dåliga vi var liksom, vi skulle ju vunnit liksom, vi var ju det bättre laget tyckte vi liksom. Men när hon sa det så var det som att den känslan förvandlades till bara glädje liksom. Så det var helt ofattbart, det var. Jag kan verkligen förstå hennes, det hon sa verkligen, för att ni har haft en väldigt fin resa tillsammans så att... Minne för livet, verkligen. Mm. Fast jag ändå var med i 2 år. Så ja. Det var... Du hann med rätt mycket under 2 år. Ja. Efter SM-finalen så splittrades laget mer eller mindre. Tyvärr. Många spelare sökte sitt andra klubbar, men du blev kvar i Uppgöre. Ångrar du det idag, eller var det ett bra beslut? För mig personligen tycker jag det var ett bra beslut jag gjorde. Jag trivs som sagt väldigt bra i det laget och... De gör mig till en person jag vill vara liksom. Och jag hade gått vidare, kanske inte det hade varit kvar i med att känslan att det var roligt. Ja, det skulle säkert vara jätteroligt att vara på elitnivå eller sådär också, men det känner jag bara inte ha bråttom. Jag kan ta den tid det tar liksom. Det har varit några klubbar på mig, men jag trivs och jag vill stanna i Ukraina ett tag till. Mm. Du verkar väldigt mogen för din ålder, jag ville bara säga det. Det är ganska vettiga tankar du har. Du blev uttagen till Götalandsläget, elitläget. Men blev även uttagen till landslaget i år och deras läge på Bosön. Hur stort var det för dig att representera landslaget? Och har det varit liksom en av dina drömmar? Eller är det bara ett plus? Liksom? Det var jätteroligt och jag lärde mig väldigt mycket på den... korta tiden jag var där. Men det var väldigt mycket så jag var väldigt trött när jag var KM. Men det är inte alla som får uppleva det. Och jag känner att det var ett svar på att jag hade gjort lite bra från mig när jag var på elitlägret. Så att inte det bara liksom att det hade kommit sen utan att jag fick svar direkt. Var det har det varit en dröm eller har det liksom bara du har tagit det som det har kommit? Som det har kommit? Jag kan inte säga att det har varit en dröm sedan jag var liten, men det kan vara ett plus, ja. Ja. Ja, det var jätteroligt. Ja. Mm. För oss som inte har blivit uttagna till Bosön och landslaget, jag är en av dem, hur ser ett sådant läger ut? Kan du berätta lite kortfattat bara? Ja, det börjar ju med att man åker upp. Alla samlas i Stockholm central och där står en buss. När man kom in i bussen var det för oss i alla fall och säkert många andra också att det var lite så här, vem är den här och någon där sådär. Eftersom man inte har spelat med den, eller mot den eller så, i Göteborg. Som man har med distriktslaget och andra lag. Bussen tar oss till Bosön och där så börjar de prata att kost är viktigt och träning ska man ha och... Det är alla vita ska falla på plats för att allt ska funka. Och det lärde oss genom hela lägret att det var så att ta hand om er själva och ta hand om varandra också. Det var bra träningar. Väldigt hög klass på det hela. Och även matchen var väldigt nästan snäppet bättre då. Alla vill liksom göra bra ifrån sig och det förstår man. Mm. Hur mycket av den... om vi tar just kost snacket där som ni hade. Hur mycket av det har du tagit med dig nu liksom? Eller har du glömt det redan? Nej, det hänger med mig fortfarande. Ja. Jag tror faktiskt att man ska äta riktigt för att kunna bli en bra fotbollsspelare också. Det, och vila också. Ja. Ja.
Nu kör jag lite lektion här, men, ja, nej, men det tror bra. Jag faktiskt. Det är bra, det kan jag behöva. Du blir framröstad till årets spelare på bloggen. Jag numrerade dig och folk fick rösta. Det är mest en rolig grej så, men hur är tankarna hos dig när du fick reda på att du vann liksom? Ja, det var ju för det första väldigt roligt att jag blev nominerad. Men sen alla röstade och det blev ju väldigt stort liksom. Ja, det var ju Facebook och sådär. Det spred sig mycket när man har sociala medier så. Men det var riktigt roligt. Jag vill tacka alla som har röstat. Det är jätteroligt. Bra, och jag vill bara säga det att jag tycker verkligen att du förtjänar den här utmärkelsen. Även om det är min mest roliga grej, men jag tycker att du har varit helt fantastisk under de här åren jag följt dig. Så det, jag önskar dig all lycka liksom. Du är grym. Om vi pratar lite om nästa säsong då. Jag har varit inne lite på det liksom, men och vi pratar lite, inte bara nästa säsong, men framtid överlag liksom. Vad tror du att du gör? Är det Kopparberg som gäller? Och vad tror du att du gör om 5 år? Ja, Uckra har inlett ett samarbete sen en tid tillbaka med Kopparberg i Göteborg, U19-lag. Och där har jag tränat lite under en tid här nu och ett riktigt roligt lag faktiskt. Väldigt bra tränare och det känns som de tar hand om den där också. Och det är det jag trivs med när jag spelar fotboll, att jag ska vara trygg i det jag gör liksom. Jag tror att om 5 år så kanske jag har varit inne lite i A-laget i Kopparberg. Och kanske fått ännu mer matcher i U19-truppen. Och ja, jag är väl där någonstans. Jag går åt det hållet, tror jag. Vad härligt låter. Tack så jättemycket Lisa för att du ville ställa upp. Jag, Lisa Palm, önskar gbgfotboll.com och alla läsare en god jul och ett gott nytt år.